idag så ska vi ta Halloween dekorera hela Brookhaven. Och Jörgen, så nu flyger vi över Brookhaven-kartan och ska börja stoppa ut liksom saker. Jag tänker att jag ska börja med dimma och då stoppa ut det här. Fast nu ser vi ingenting typ. Så jag tänker att jag drar ner det lite grann. Typ så här kanske, typ så. Kanske om vi kör med lite mer faktiskt. Typ det här blir jättebra hörni. Vi tar och ungroupar världen så kan vi typ ta bort lite olika saker. Jag ska se, det kanske finns någon cool sak vi kan ha här i mitten istället för fontänen. Oh, det här ser ju jättecreepy ut verkligen. Det är riktigt så här Halloween-grej det här. Så vi stoppar den där så. Men nice, då har vi då en fontän där som typ ger ut slime eller någonting. Nu, ja, pumpor tycker vi kan spå ut och sånt. Och kanske ändra typ färgen på träden så att de blir lite höstaktiga. Så där då har vi ungroupat det. Då är det bara att ändra färgerna här typ till orange och till typ röd och orange och sånt. Orange så. Och mappen här hörni ska heta Halloween Haven. Vi kan ju ändra även typ de här sakerna till typ den får den och den här får vara i typ lila. De här träden som jag har nu tagit och markerat, de får röd och sen den och den här och träd här ute får vara i orange. Så där hörni, jag tror nog inte typ att jag vill göra liksom alla i liksom så här orange och röd och sånt. Så jag tror det räcker så här med det. Vi behöver ha läskiga hus på plotsen hörni. Jag tänker att kanske typ det här. Fast den får då vara här uppe för den ryms omöjligt där nere. Så roterar vi den lite grann. Så får vi då köra den egentligen på båda plotsen här. För att den är typ så stor så att den behövs vara här. Vi kan köra något sånt här hus. Det här är ju typ ett sånt där klassiskt hus. Fast det är ja, typ Halloween-aktigt. Liksom så lite läskigt. Jag tar fram en lista med Halloween-hus. Okej, nu kommer det upp lite annorlunda här också. Vi har ett sånt här exempelvis. Sen har vi någon sånt här. Oh my god, Jesus. Okej, den här får nog vara lite utanför tror jag. Typ lite här borta kanske. Vi har den ungefär här. Det här blir jättebra så att det går en väg här till huset. Men här har vi någon mindre hus. Det här ska vi ha det. Jo men det är pumpor här liksom. Så det räknar jag som ett Halloween-hus. Men då har vi en liten blandning. Då kopierar jag typ de här. Så får vi över och stoppa ut såna här på olika ställen. Så. Och duplicera den. Stoppa den där. Och så kan vi sen köra tre stycken av sådana svarta hus här kanske. Eller nej, jag vill. Det här blir också. Jag har ändå lite variation. Och sen ett sånt här hus. Ska vi se så att. Jo, men det här blir bra. Så nu, då har vi då hus färdigt på plotten här. Där har vi hus och även här borta. Det är ganska dimmigt så vi måste liksom åka en bit för att kunna se framåt. Några pumpor tänkte jag att vi kan ha på hustaken och typ skala upp dem lite grann. Så vi kör med en sån här. Och så skalar vi upp den så jättemycket för att den ska ju liksom vara på taket här. Och då vill jag ha den ja, men större. Sen där vi har ett. Och även här vi har ett. Men om vi typ skalar ner vissa lite grann så att alla liksom inte är jättestora. Typ så. Och den här får vi skala ner lite grann typ så. Happy Halloween. Det här är ju en sån där som. Här har vi den. Så den syns liksom åt ett håll men inte åt det andra. Men, nej, men den här kan vi stoppa ut på typ skolan kanske. Eller vi kan ta bort den så stoppar vi ut en sån här vart skolskylten egentligen ska vart. Så, happy Halloween! Halloween-bilar kanske vi kan ha. Jag har tagit fram en lista här med Halloween-bilar så typ skulle den här se bra ut. Där får vi stoppa en, där får vi stoppa en och även här får vi stoppa en. Så tre sådana där. Sen har vi också en sån här Brookhaven pumpbil. Den här gillar jag inte alls jättemycket men den, vi får köra med några sådana här hörni. Med några sådana parkerat lite varstans. Typ två sådana parkerade där. Vi kör en parkerad på skolan. Så nu räcker det med dem. Nu får vi ta någon sån här bil. Den ser väl inte alls jättecool ut men den blir bra. Jag vet inte, jag vill ha typ något orange vatten eller grönt vatten eller typ lila vatten. Så då tar vi bara en sån här part och så ska jag se så att den är fast också, anchored nu så. Så har vi den där platt så tar vi och skalar upp den åt alla håll här. Så. Och sen så, för sen måste vi ta och sänka det lite grann, typ så där. Så gör vi den då i kanske då lila.
Och om vi då skulle ändra typ det till neon kanske, så det lyser upp lite mer. Då har vi hunnit en typ kö eller någonting med, ja, ingen aning om vad det är, typ slime kanske. Men nu börjar det verkligen likna någonting här, hörni. Jag tänker att jag ska spana in min karaktär här. Jag spanar den här så ser liksom så att allting fungerar och sitter bra och sånt, så att ingenting kollapsar. För det gjorde det en gång när jag gjorde typ en annat, jag minns inte vad, men nu ser allting ut att liksom sitta på sin plats. Det är ju då om man inte liksom som tar och anchorar saker som det kan liksom då bara ras ihop. Men alla husen här verkar sitta bra faktiskt. Jo, men alltså jag gillar ändå liksom typ att man inte ser jättelångt bort, utan man ser liksom silhuetter bara av det. Så träkojen här exempelvis syns här jättecreepy. Vi kan ha några sådana här Halloween-träd, hörrni, som vi typ stoppar ett sånt där. Jo, men det blir nog bra med sånt. Så kopierar vi det och stoppar på lite olika ställen. Jag är nog ganska nöjd nu faktiskt här inne liksom hur det ser ut i staden, men det är ju också liksom en, ja men typ såhär utkant här av staden. Så vi behöver ha lite mer saker så som det här huset typ. Tänker något sånt här typ. Och just här Halloween liksom, det är, alltså det är liksom inte, man är ganska begränsad med vad man kan stoppa ut här ute. Eftersom att det liksom inte finns jättemycket typ i just det tema som passar. Nu är det inte jättemycket gravar just, för det känns, ja, ingen aning, men vi kanske några stycken i alla fall. Men där kan vi stoppa ut en Halloween-himmel här. Ja, det kunde vi göra. Fast, oh, vänta, då blir det så här. Vad är det för pumpor? Det är bara några pumpor som är här. Men, jo, men de blir bra att ha där. Spindlar är ju en sak vi kan stoppa ut. Och jag tänker att jag ska stoppa ut många spindlar och skala upp dem så att de blir jättestora här ute. Så här, titta här, och usch, okej, jag gillar inte spindlar. Men spindlar hör ju till Halloween typ, så ja, vi stoppar ut det. Sen någon spindel som är här borta typ som går där, så. Och sen även en till spindel och ni kan vi köra här borta. Spindelnät också behövs det ju. Det hade nog sett bra ut att ha vid berget här. Så, och så skal, eller så roterar vi det. Titta här, hörni, spindelnät som är extremt stort där. Det blir jättebra. Passar det att ha där? Jo, men det skulle det nog göra, tror jag faktiskt. Det blir bra. Så kör vi ett sånt. Jag tänker här borta vid berget emellan här. Ja, men då ser ni, då har vi några spindelnät här ute nu. Jag tror nog det räcker med spindelnät nu faktiskt. Och sådana här lyktor här, det ger liksom Halloween-stämning tycker jag. Så, och duplicerar den dit. Nu har vi stoppat ut många sådana här, hörni, men det ska vara många, det är bra. Där, hörni, nu har vi då lyktor, eller just vi kanske kan stoppa någon längre bort här. Jag glömde området som är här borta. Och vi har några coola karaktärer, den har vi, och så har vi även en katt. Jag tror inte de här kan gå eller någonting, för de har inga scripts i sig, men de är coola. Här har vi en till himmel. Är det... Oh, det här gillar ju hon lite mer faktiskt. Alltså, jag ändrar liksom väldigt mycket nu, men det... Ja, så är det. Det här, hon är nog det färdiga resultatet faktiskt. Nu tror jag vi är färdiga med kartan, hörni. Vi har liksom det här, vi har det här. Men alla hus är liksom träd runt om. Mer träd. Pump, det är spindelnät. Vi har spindlar. Där borta liksom. Mer hus här, en träkoja, spökhus, här hade vi spindlarna liksom. Ännu mer spindelnät där liksom. Jag tror vi är färdiga. Wow, ni tittar på spindelnätet. Det liksom, du åker ner. Och ni, fotbollsplanen har fått ett så stort spindelnät också. Så spindelnätet åkte ner från berget dit. Helt galet. Ja, men tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte att gilla videon, kommentera på den här. Alltså därmed inte med det, säger jag hej då. Vänta, hej då.